För något år sedan fick jag syn på en matbild som jag inte riktigt kunde släppa. Det händer inte så ofta numera. Men det var en bild på havregrynsgröt med kanel och vanilj som toppats med skivad persimon och mjölk. Kontot hörde till Pinar Bakirdan och på hennes konto fanns en hel värld av matfotografi som liksom tilltalade mig med sin enkelhet. Pinar har över 18 000 följare på Instagram så det är såklart fler än jag som tilltalats av hennes färgstarka och stilrena bilder. Hör Pinar berätta om hur det är att växa upp i ett kebabimperium. Hennes smått komplexa relation till citronpeppar och vilken ost hon fraktar från andra sidan landet varje sommar. Det här är Pop Foody Radio. vad är det bästa du har ätit i veckan? Det bästa jag har ätit i veckan är en sallad som jag har varit sugen på jättelänge. Um, och jag har sett den under lång tid. Det kanske typ minst ett år så har jag sett den bara på så här TikTok, Instagram och varit jättesugen men liksom inte har tagit tag i att laga det själv. Och det är en broccolisallad. Vad är det i den? Den ska vara väldigt grön. Mm. Eller det är det jag har varit sugen på i alla fall. Sen så finns det ju de som inte är så gröna men jag ville att den skulle vara supergrön, bara gröna grönsaker. Mm. Så jag hade lite sallad och broccoli, gurka, kronärtskockor, gröna oliver, lite sådär. Kanske det här receptet Goda vi grejer. får lägga upp på Instagram sen? Ja, precis. Ah. Det, den är på gång. Jag ah. har spelat in. Ah, Okej, okay. det kommer på Petit Foods. <laughs> Exakt, jag har spelat in en reel jag passade på när min son näpade Ja, ah, just det. Du, när blev du du? Och hur blev du du? Det är en så stor fråga. men eh, När blev jag jag? Jag är uppväxt med ganska stränga liksom, föräldrar, mm. eller en sträng familj. Så att jag, fick inte, eller jag, det var, jag behövde kämpa väldigt mycket för att få göra det jag ville göra. Så var det någon gång då när jag reste som jag verkligen kände så jag nu känner jag mig typ fri. Ja. <laughs> nu kan jag göra resa som jag vill och, och så där. Mm. Men en annan grej som jag tycker har format mig är väl att jag är uppväxt i förorten i Fittja. Mm. Där det är väldigt mycket liksom, folk från olika nationaliteter. Men jag, fick inte, eller fick inte, jag gick inte i skolan där. Utan var gick du i skolan? Jag gick i skolan i Tullinge. Det var jag och en till tjej som hade utländsk bakgrund. Mm. Alla andra var svenskar. Och då... Det gjorde att jag fick lite av bägge världar. Ja, att jag hade mycket svenska kompisar, men sen när jag umgicks på fritiden i Fittja då hade jag mina kompisar som hade olika bakgrunder från Libanon, Syrien, Grekland eller Chile och vad det nu kunde vara. Och det tror jag har format mig väldigt mycket, mm. som jag är väldigt glad över. Vem var du i skolan? Och Gud, jag var så jobbig i skolan. Var det? I alla fall fram till eh, högstadiet. Så, ja. Hur då? Eh, nej men jag var kaxig. och Jag tror att det handlar mycket om att jag var den enda liksom, invandraren i min skola eh, och behövde väl försvara mig själv, kände jag, mycket. Mm. För att Jag kände att jag var annorlunda mm. och var liksom inte schyst mot folk, eh, mm. tyvärr. Mm. Jag har till och med letat upp klasskompisar nu i vuxen ålder och bett om ursäkt Hör för det? mina beteenden. Ja, uh -huh. För att jag har haft sån ångest över hur jag betedde mig. Hur har det tagits emot? Eh, ja, både bra och lite konstigt. men är inte konstigt egentligen. En av reaktionerna från en kille var typ så här... Oh, jag minns inte att du betedde illa mot mig. Nej. Och jag tror att det är något slags försvar i att... Jag tror att han har förträngt det lite men att han ja. kanske vet men att han inte vill riktigt erkänna att det som skedde skedde. Nej, just det. Ehm, vilket är så hemskt. Mm. Ehm, jag är inte stolt över det men jag hur är ändå glad att jag kom du fram till att du skulle göra det? Att du skulle gå tillbaka och, och be om ursäkt? Jag vet inte hur. Jag kommer inte så ihåg när det var riktigt. Nej. Jag vet bara att det var i vuxen ålder. Mm. Men att det kanske har legat lite i bakhuvudet att jag har mått dåligt över det. Mm. Och Sen någon gång så tror jag att jag bara letat upp dem på Facebook och bara känt att så här, Gud, jag kanske ska skriva någonting. Mm. Um, det var tre personer specifikt som jag skrev till. Ja. Um, vad ja. fint. Ja, det, det är jag glad över att ja. jag har gjort. Mm. Um, det det liksom har inte nollställt helt, med hur, men ändå någonting. Ja, man har gjort vad man har kunnat Exakt. Också, i efterhand. Mm. Ett drag som du gillar hos dig själv? Mm, att jag är snabbtänkt. Mm. Ja, men Det är nog någonting. Ett drag du gillar hos andra? Ett drag jag gillar hos andra... Folk som kommer ihåg vad man heter. Det tycker jag är så häftigt. Mm. Som liksom Direkt. Man har bara sagt sitt namn en gång. Mm. Och så kommer de ihåg resten av kvällen om man liksom umgås under kvällen. Eller nästa gång man ses, kan vara om ett mm. halvår. Så, så eller folk som tilltalar en mycket med namn. Mm, det är fint. Ja. Det tycker jag är mm, så fint. Mm. Det, är, det är inte många personer jag sett på som gör så. Men en, en person är faktiskt Jason DKT. Han är verkligen så. Ja, ah, okej, okay, att han säger namnet. Exakt, ah. och man känner sig så sedd. Ah. Det är väldigt fint tycker ah, jag. Ja, det är det faktiskt. Eh, ett drag du ogillar hos dig själv? Det är väl att jag är så Tanksprid kanske. Att, det, att jag kan tappa fokus lätt. Mm. Men också att jag ibland pratar utan att tänka mig för. Mm. Ja, det är väl två grejer. Ett drag du ogillar hos andra? Mm. Jag gillar inte när man inte ställer sig upp när man hälsar. Aha. Jag tycker att det, det är någonting som jag har, min pappa är superhård med. Ja, just det. Man behöver, man behöver inte ställa sig upp helt. Mm. Men bara man vift, alltså visar... Man gör man, en ansats? Man gör en liten, ja. ett, ett litet rumplyft, mm. alltså ja, lite ja. på rumpan <laughs> när man hälsar på någon. Ja. Jag gillar inte då. när man liksom sitter kvar, speciellt typ vissa sitter kvar, tar emot en kram sittandes. Ja. Det fattar inte jag. Nej, Man bör göra ett rumplyft när man hälsar på någon helt ja. enkelt. Ja. <laughs> Även om man så sitter illa till, ibland kan man sitta illa till, men att man gör den här lilla ansträngningen. Uh -huh. Man behöver inte ställa sig upp helt, men bara visa på att jag, jag ja. lyfter mig lite grann. Jag anstränger mig lite när du Exakt. kommer. Ja. Du, eh, när vi möttes här uppe på mm. SOH House så, mm. eh, så pratade vi lite om doft för att du doftade mm. så gott. Ja, tack. <laughs> eh, var, och det är en doft från Fotografiska som du hade på dig Precis. Då. Men Då pratade du om att du hade ett väldigt starkt doftminne. Mm. Vilka, ja. Kan du minnas, är det några liksom doftminnen som du bär med dig från mat eller från mm. andra situationer som som från livet så att säga ja. som du bär med dig. Mm. Men som jag berättade så är jag uppväxt i Fittja och bodde i ett höghus med tio våningar mm. och det luktade alltid så gott. Vad luktade det luktade hem, alltså, nybakt bröd, det luktade eh, vinbladstolmar det luktade biryani, alltså, det luktade verkligen mm. olika maträtter. Ja. Och det tyckte jag var så trevligt. Ja. Och jag blev alltid sugen, kom in i hissen och så visste jag att gud, min granne på fjärde våningen, hon har hundra procent bakat bröd nu. Mm. det var härligt <laughs> Och jag där. visste också vem som hade lagat vad, ja. vilken liksom våning det kom ifrån. Ja. För jag kände ju alla mina grannar ja. eh, oftast. Eh, eller de flesta kände jag. Det är nog mitt positiva första doftminnen. Liksom. Dina föräldrar är från Turkiet ja. och du tillbringar fortfarande mycket tid i Turkiet mm. och din mat inspireras ju ganska mycket på Petite Foods mm. så inspireras den ganska mycket av Turkiet. Mm. Eh, och dina föräldrar för att de drev en, en köttbutik va? och sen en kebabrestaurang. Ja. Vad åt ni hemma när du var liten? Var det mycket kött och kebab? Mm. På? Eller hur, såg mm. hur såg maten ut hemma? Ja, alltså, det var mycket kött. Men eh, inte liksom, alltså, när man grillade absolut mycket kött och sådär, det är mycket grytbitar i grytorna, liksom. köttbitar som de ja, hade med då. Men sen så har vi mycket vegetariska rätter också. Mm. Och det är ju det jag har velat framföra lite med petit foods, att ja. turkisk mat Eh, vi har jättemycket vegetarisk mat mm. och, och vegansk mat. Mm. Är det en fördom om turkisk mat? snarare? Alltså en, ja, en det tycker jag. Det tycker jag absolut. Och det känns som att jag har sagt det här så ofta när jag ska förklara petit Foods. att jag mm. vill att man ska förstå att turkisk mat inte bara är kebab. Mm. Eh, det känns så lite, bli, bli lite tröttsamt att jag säger så hela tiden men ja. Det, är, det känns som att det är det man förknippar turkisk ja, mat med. Ja det är det nog. Vad förknippar du turkisk mat med? Och, alltså det är absolut alla kebabrätter mm. men det är också mycket husmanskost och grytor och maten som jag är uppväxt med. Vi mm. bor på Egeriska kusten när vi är i Turkiet. Och där är det mycket fisk och grönsaker och mycket liksom det kallas ott som betyder typ gräs. Aha. Och Det är saker som nässlor och ja, gröna blad. Gröna blad ja. precis. Det finns Var... till och med en festival, Aha. En bladfestival liksom, i Izmir som, ja. där vi bor. Som är varje vår. Ja. Det är massa liksom, personer som kommer dit och lagar mat med olika slags blad som mm -hmm. finns där. Men hur tillreder man då? Äter man de råa? Eller det är och röror eller hur? Ja, det kan vara olika, det kan vara sallader, grytor lite liksom eh, vad heter det när man bara fräser på mm. snabbt mm. Eh, och sådär eller så kan det vara inläggningar, det kan vara olika slags dolmar mm. eh, och så, så det kan vara massa olika grejer. Mm. Hur ser din matlagning ut? Vad utmärker mm. din matlagning? Alltså min matlagning är nog, se, egentligen så ser den lite annorlunda ut på Instagram med hur den ser ut i liksom, IRL eller vad man ska säga. För att på Instagram så vill jag oftast visa eh, ja men det här kan ni laga som är lite kanske annorlunda eller, eller så. Eller som jag vill lära ut. Medan hemma så styrs jag mycket av vad går snabbt, vad jag är jag sugen på och så vidare. Och med just, en, just turkiska maten är ju en sån klassisk grej som jag vill lära ut. Mm. Men som jag kanske inte lagar så mycket hemma egentligen. Nej, okay. eh, och det är ju, grundar ju sig i att jag när jag var liten så var jag väldigt trött på turkiska maten. Mm. För att min mamma lagade bara turkisk mat. Mm. Och jag fick inte utforska så mycket annan matkultur, eller fick inte, det var ju mer för att hon inte lagade annan mat. Nej. Hon dels kunde inte och var inte intresserad. Därför så tröttnade jag ganska mycket på den turkiska maten och nu idag så lagar jag turkisk mat när jag saknar mamma för att hon inte bor i Sverige och saknar hennes matlagning och sådär. Eller när jag vill lära ut på Instagram. Mm. Eller om jag har någon kompis på besök som jag vet vill testa mer turkisk mat och sådär. Mm. Vad lagar du då, då? Till någon som kanske inte har smakat förut. Vad, vad skulle du laga då för att riktigt mm. få dem att fastna? Men det, det är nog oftast olika smårätter, mm. alltså med sig aktiga rätter. Och det är också för att jag, det är enkelt att förbereda i förväg. Och jag vill helst inte bli stressad om jag ska bjuda någon på mat. Nej. Då, då gillar jag att förbereda i förväg. Ja, finns det någon favorit med sig? Ja, det är nog en aubergine som man kan göra antingen med yoghurt eller med citron. Mm. Så den är antingen yoghurtbaserad eller lite mer så här syrlig. Mm. Och då är det, egentligen så sotar man den på grillen, auberginen. Och sen skalar eh, och hackar och, och har med vitlök, olivolja Äh, citron och salt. Mm. Det är den syrliga varianten. Eller så gör man den med yoghurt och då är det vitlök igen och sen är det yoghurt och salt. Det är nog den mesrätten jag... Det gör. låter jättegott. Ja, det är mm. supergott. Kan man sota den i ugnen? Ja, det, kan det man är det jag gör när jag, på jag inte hög... grillar. Ja, Precis. På hög värme bara. Exakt, och då har man ju bara med liksom skalet på, sticka några hål i auberginen. Mm. Så har man väldigt hög värme och sen så vänder man på den lite ibland. Tar mm. Ingen olja sen, eller någonting utan man bara nej, lägger in den så? ingenting. Mm. Och sen så för att det ska vara enklare att skala eh, eller få bort skalet så brukar jag ja, lägga auberginen i en skål och sen så täcka med plastfolie. Mm. Eller så lägger jag den bara i en plastpåse eh, mm. eller en sån här fryspåse typ. Och då brukar det bli mycket enklare att skala den. Ja, mm. Okej, okay. bra så det bara, tips. Ja, det det är så enkelt också för den liksom sköter sig självt i unga ja. så kan man göra annat samtidigt. <laughs> du, Vad ledde fram till Petit Food som ju är ditt Instagramkonto som är superpopulärt? Ja, mm -hmm. eh, jag startade kontot 2015. Mm. Och det var för att jag visste att jag ville göra någonting med mat, jag har ju alltid varit superintresserad av mat. Men sen så hade jag inte riktigt tiden så att jag, då reserverade jag lite namnet Petit Foods på Instagram. Mm. Vad kom sen... namnet ifrån? Petit Foods, ja, alltså... <laughs> Jag är väldigt kort mm. och ganska petit. Ja. Det är nog därifrån det kommer. Sen att jag älskar småsaker. Smårätter? Små, ja, ja. smårätter med, med småprylar. Ja, okay. Typ en miniljusstake eller ja. små saker, ja, men små saker. Ja. Det är verkligen, jag älskar det. Mm. Jag tycker det är så gulligt. Och sen så, så reserverade jag i alla fall namnet då. Men sen så hade jag inte tid förrän fem år senare, 2020, det var när Corona slog till. Just det. <laughs> och då blev jag varslad från mitt jobb och var arbetsbefriad så att jag hade ju lön, behövde inte jobba och hade massa fritid och var mycket hemma och då blev det mycket matlagning. Jag hade inga barn då heller så att jag gick runt i skogen och plockade saker och kom hem och lagade. Och min, Vad plockade du för någonting? Ja det kunde vara, just då var det i vår, så mm. då var det mycket typ, nässlor och mm. harsyra. Ja. ja men lite olika grejer. Mm. Um, gud nu kommer jag inte på mer än nässlor och harsyra. Harsyra är inte någonting man riktigt lagar Nej. utan <härs> kanske mer pintar maten med. Men uh, ja, ogräs. <härs> ja. <härs> typ. Um, och sen så, jo men såklart. Gud, vad heter det här som luktar som vitlök? Ja, sån här... Eh, Ramslök. Ja, precis. Ramslök ja. var ju... Mm. Ja. Och sen så... Min eh, sambo jobbade också hemma på grund av pandemin då. Mm. Så då kunde vi när, vi, när jag hade stått och lagat lunch till exempel, så kunde han hjälpa mig att fota eller filma för att han eh, jobbar med foto. Så det var lite så det började. Ja. Att vi, inte hade så mycket att göra under pandemin och, och sen så. Och när märkte jag, du att det så, funkade? Ja. Hur fick du liksom fart i det? När märkte du att var det något inlägg eller något speciellt som gjorde att det, att det växte? Mm. Jag minns inte exakt vilket inlägg det var mm. men eh, det tog nog fart när andra konton började tipsa om mitt mm. konto. Bland annat Siri Barje och Frida Lund tror jag det var och sen jag minns inte men några fler. Och då började ju fler konton hitta till mig på Instagram ja. och, och, och sen så, ja, så började det växa. Är det något recept eller inlägg som har väckt extra mycket kommentarer och intresse? Eh, ja, jag hade ju ett väldigt så här ett inlägg som blev säga, viralt. Mm. det var en, Jag tror att det var en vodka-pasta eller om det var en tomatpasta. Någonting sånt som liksom exploderade. Mm. Ehm, och den har, ja det var, vad heter hon, Courtney Kardashians eh, magasin eller vad man så kallar det, Ja. Push. ja. De skrev till mig och frågade om de fick använda sant? de bilderna. Det var så, det var så märkligt. Vad var, tänkte, var, det... vad var det som var speciellt med det? Ja, men grejen är att jag tror inte att um, det handlade om själva receptet i sig. Eller jag, tro, jag vet, nu gissar jag bara. Mm. Jag har faktiskt ingen aning. Men jag tror ju att för mina bilder handlar mycket om inte bara maten men också mycket fotot. Ja. För jag är väldigt fotointresserad och mm. ibland så kan jag styras av hur jag, alltså någonting som jag vill fota mm. snarare än någonting som jag vill laga. Just för att det är ett intresse och jag tycker det, vissa saker är väldigt tilltalande utseendemässigt. Och jag tror att den bilden var lite där tilltalande kanske mm. på något sätt. Det var många som kommenterade, gud vad mycket parmesan det var på den. Mm. Och det var ju lite här tanken med uh, fotot. Indulgent liksom. Exakt. Mm. Uh, Ja, nej men så det var lite kul för att jag vaknade upp på morgonen och så ser jag då att de har skrivit från det här Push ja. och jag visste inte så vad det var för någonting nej. så började jag kolla upp det och, och sen så, så såg jag bara såhär, åh oh, men gud, nej, om det var Courtney Kardashian, någon, någon av Kardashians. Kardashian. Ja. Och jag kände bara, men gud det här måste ju vara någon spam. Ja. <laughs> men det var och så kollade jag upp med kompisar och sa nej det var inget spam nej. och de använde ju, de frågade om tillåtelse att låna lite bilder av mig 2021 och, de använder fortfarande mina bilder. Aha, men då anger de att det är från ditt konto? Ja, de, de taggar ju mig men ja. jag trodde att de skulle använda en, två bilder ja. men de har använt kanske åtta bilder. Och det hade jag nog kanske, är jag nog inte egentligen okej okay med. Nej. För de betalar ju inte någonting. Nej, eller så. Och jag får, man skulle kunna tro eftersom att de har upp några miljoner följare mm. att jag får jättestor exponering av det mm. men jag har inte fått en enda liksom Nej, okay. följare av Aha. just push. Annars så tänker man ju att en framgångsfaktor idag är att någon som heter Kardashian plockar upp något ja, man gör. Ja, absolut. Men det, det, är faktiskt... det har inte hänt än. Nej, det har inte Nej. alls. Nej. Okay. För jag har ju fastnade för den här bilden på det, dels är det så otroligt härliga bilder från Turkiet med grapefrukt och citrusfrukter och från, för du tillbringar somrarna i Turkiet mm. vid kusten där. Det ser mm. så otroligt härligt mm. ut. Men det är en bild på gröt mm. med aprikoskräm och kardemumma. Och, kan du berätta lite om den? Den är otroligt vacker den bilden. Ja tack. Och där är det, <laughs> än en gång, där var det ju väldigt mycket fotot. Ja. Även fast eh, jag ville laga det och liksom, det var planerat att mm. jag skulle laga det till min familj och sådär så har jag ju ställt den på ett speciellt ställe som har ett visst ljus som mm. jag ville ha på den bilden mm. som jag vet kommer få bilden att se ut på ett visst sätt. Men eh, gröten, storyn med gröten är väl att när vi är i Turkiet så är det mamma som lagar frukosten oftast och då är det alltid turkisk frukost och det älskar jag. Mm. Men vad består nu, den av? Ja, men det är mycket oliver och olika ostar, bröd och sen sudjuk, den turkiska korven. Mm. Och sen kan det vara kanske att mamma har gjort någon börek eller något friterat bröd eller lite sådär. Någonting som är lite mer speciellt. Mm. Och sen är det olika äggrätter. Och det älskar jag. Mm. Men nu i somras så var jag där i fem veckor, det är väldigt lång tid. Mm. Och mamma vill ju helst, eller det är ju det enda hon vet, turkisk frukost. Mm. Så att hon vill ju helst, eller hon lagar ju turkisk frukost då varje dag. Och fem veckor med samma frukost, mm. det orkar man inte Råder riktigt. Det låter i sig som en fantastisk frukost. Ja men absolut, jag förstår. och hon försöker ju ändå variera äh. med olika slags äggrätter eller olika brödsorter och mm. vad det nu kan vara. Men efter ett tag så blir man ju sugen på lite annat. Mm. Och då Kanske man har lite hemlängtan. Mm. Jag äter ofta gröt i, när jag är i Sverige. Så att då försökte jag då men, göra någon gröt med lite mer turkiska, eller inte turkiska smaker men någonting från Turkiet. Mm. Och då hade jag en aprikoskräm som min mamma hade gjort på våra aprikoser från trädgården. Det är så vacker färg på den. Ja, tack. Mm. Och sen så vad är det det heter när man liksom kokar en tomat eller en aprikos snabbt och bara, eller en persika och sen lägger ett isbad och sen så kan mm. man bara skala av den enkelt. Jag vågar inte säga, nej. jag kommer säga fel. Men den metoden Jag vill säga blanchera men det är det nog inte. Ja, den nej. metoden nej. körde jag på eh, persikan mm. som gör att den glider, eller nej förlåt, det var inte på den. Men jag har gjort det någon annan gång. Mm. Men jag tror att jag hade skivad persikan Ja precis, jag vet den bilden ja. också. Den är också jättefin. Precis, Och då väljer man liksom den finaste persikan som mm. är Som ni har i trädgården då? Nej just persikorna har vi inte Nej. på trädgården. De kanske har ett persikoträd men jag vet inte om vi har haft så mycket skörd från Nej. det trädet. Det är nog någon ganska ung. Men för jag tycker det är så fint med persikor som har den här röda insidan. De är ju lite orange-gula men sen längst in där kärnan har suttit mm. så brukar den vara lite röd. Mm. Och det är inte alla persikor som får den färgen. Nej. Men när den får det så tycker jag det är så fint. Ja. Är det en speciell sort eller är det Det vet jag faktiskt inte. Det är på individnivå? Så att säga. Jag, jag vet faktiskt inte om det är en speciell Nej. sort. Eh, jag tror att det är på individnivå. Det, kan, ja. det kanske handlar om hur mogen den är eller någonting mm. sånt. Hur ser somrarna i Turkiet ut annars i matväg? Ni äter de här frukostarna. Mm. Och... Ja, oftast så äter vi den här frukosten väldigt sent för att det tar lång tid att laga mm. och alla vill sova ut lite. Mm. Så det blir oftast frukost och middag bara, mm. inte så mycket lunch. Nej. Eller till lunch om man är hungrig så brukar det vara mycket att vi äter frukt eller grönsaker bara. Mm. Um. Mm. Vad saknar sen... du i matväg i Sverige? Vilka råvaror och kryddor och så önskar du fanns här när du lagar mat? Är det någonting du saknar eller som du köper mm. med dig hem från Turkiet? Ja. Det viktigaste som jag, eller som jag tycker är allra viktigast att köpa med sig hem från Turkiet är den turkiska korven sucuk. Mm. Som vad jag utmärker till den? Dir. Den är kryddad på ett speciellt sätt. Mm. Det är väldigt mycket kryddor i den. Mm. Det är mycket vitlök och spiskummin och paprikakrydda och sådär. Är, är en torkad Den är korv? torkad. Uh. Man hänger den. Och sen så är det ostar mm. som inte finns här. Vad det är det för man... ost? Vilken är din favorit? Det är en ost som heter Mihalic som är från eh, byn som min mormor är ifrån. Mm. Eh, som heter Manjas. Mm. Och den osten är väldigt den är, jag tror att den är lagad ganska länge. Mm. För den har väldigt mycket smak och sen så... En hårdost? Den är hård. Ja. Så när man skär i den så brukar det, från de här osthålen så kommer det så här salt, ja. lite kristallig vätska som är så god. Mm. Finns så, den att få tag på i Sverige? Nej. nej. Den går inte ens att få tag på överallt i Turkiet. Nej, okay. Så vi beställer alltid den. Ja. Med... Eh, Cargo. Mm, <laughs> just det, det? Ja, just det. Så den liksom fraktas mm. till Izmir. Ja. Från äh, mormors by då. Just det. Ibland så märker man skillnad på typ av en alltså, tidigare årets äh, ost. Än, alltså hur, sång, alltså att det är olika. Precis. Ja precis, nästan som olika kollektioner. Att Exakt, de smakar olika. Ja. <laughs> precis. Ja. Så kan det ju vara med krydd mm. kryddor jag förstått också. När man ja. köper att ol peppar, olika pepparskördar smakar mm. på olika sätt. Exakt, ja. så den osten och den korven. Är, eller, Ost och korv. Mm. Um, och sen en annan chark grej som heter pasturma som mm. är också torkat kött mm. som man skivar. Um, och det, både sudjuk och pasturma äter man till frukost ja. oftast. Um, sudjuk och pasturma går att få tag i i Sverige mm. men de är inte alls lika goda. Det är mer fabrikstillverkade. Medan i Turkiet så går, det att få tag i, så går man till en köttbutik och så har de gjort sin egna korv. Ja. Eller pastuma. Och det är så mycket godare. Ja. Vart kan man annars få bra turkisk mat i Sverige? Bra turkisk mat... Jag tycker att det är så tråkigt att svaret inte är ett bra svar på den här frågan. Nej. För att jag tycker inte det finns. Det finns, finns inte. Nej, Nej. Det finns Nej. inte. Du får, du får öppna det helt enkelt. Ja, men det vill ja. jag inte. Nej. <laughs> för Nej. jag är inte du har annat intresserad av är att, att driva restaurang. Nej. Nej. Jag är du ju... växte ju upp med det också. Jag, så jag växte vet. upp med det och jag vet hur tufft det är. Mm. Och jag vet att det inte är så jag vill leva Nej. Ett, mitt familjeliv. För att jag, min pappa jobbade ju så mycket. Så att jag, fick in, jag såg inte honom så mycket under min uppväxt och eh, det är väldigt tråkigt. Ja. Någonting eh, i matväg skulle jag vilja göra men sen mm. vill jag inte att det ska vara inom restaurang eller så. Nej. Eh, skulle men, det kanske kunna komma en kokbok? Jag har fått förfrågan om att ja. skriva kokbok men eh, jag läser inte kokböcker själv. Gör du inte det? Eller jag läser kokböcker, ja. jag tycker om att bläddra i dem superkul med kokböcker mm. men jag använder inte kokböcker själv när jag lagar mat. Så därför har jag varit lite fundersam. Mm. Mm. Och sen så har jag väl känt mycket så här vem är jag som ska skriva en kokbok? Men det är klart du ska skriva en kokbok. <laughs> ja, absolut. Jag misstänkte men, att du hade fått förfrågan redan. Jo alltså det skulle vara kul men jag tycker inte att jag är någon expert. Men, och jag är inte utbildad kock eller sådär. Men det kanske man inte behöver vara. Vem är jag det som inte. ger ut kokböcker numera? Nej, så är det ju absolut. Mm. Men om jag skulle ge ut en kokbok så skulle jag nog vilja göra den inte som en klassisk kokbok i alla fall. Nej. Eh, för men du har att, ju fantastiska ja. foton också. Ja, det är ju en grej som skulle vara väldigt central i boken. Även mm. om jag tycker att de majoriteten av kokböckerna som finns idag har ju väldigt fina foton. Ja, så är det. Men, eh, jo, men just det här med att jag själv inte tar upp en kokbok när jag ska laga mat. Nej. Och det handlar ju mer om att... Men har du aldrig gjort det? Jo absolut, ja. det finns ju ibland. Men jag menar, du gjorde inte ens det i början när matintresset föddes så utan du har hela tiden varit freestylad. Mm. Alltså jag är ju... Vad ska jag säga? har ju levt mycket i en digital värld. Mm. Jag kommer ju från den ja, generationen. generationen mm. precis. Och jag är väldigt digital. Mm. Så att det är mest därför som jag inte har anvä använt mig så mycket av kokböcker. Även om jag, som jag sa, tycker det är jättekul och inspirerande att bläddra i kokböcker och tycker det är jättemysigt. Mm. Så handlar det bara om att jag oftast har mobilen eller dator eller där mm. som jag vänder mig till. Eller som jag tar upp recept på. Mm. Och inte så mycket ja, kokböcker. Kanske att kokböckerna blir mer också att man, så använder jag dem i alla fall, att kokböcker är mer som så här, liksom egen tid. Alltså det är så här mm. härligt att sitta och inspireras och kolla på vackra bilder. Precis, och så där. Det är lite mer som att läsa ett magasin för ja. mig. Men sen när man väl ska laga någonting, alltså mm. behöver recept på, mm. vet jag, den mm. här soppan eller någonting, då kanske man tar det digitala. Men att Precis. det ändå har en funktion på ja. en sinlig nivå mm. med kokböcker. Precis. Och det är inte ofta heller som jag lagar någonting från ett recept Nej. utan jag freestylar mycket. Okay. Det är väl om jag ska laga någonting som jag aldrig har lagat mm. som jag kollar upp ett recept. Mm. Um, men annars är det mycket ja, men freestyla och, och sådär. Saker som sitter i, I benmärgen. Exakt. Men, ja. du, du pratade lite grann innan vi började spela in så berättade mm. du att din farmor var viktig i har varit viktig i ditt matintresse. Mm. Hur föddes det och hur var eran relation och vad, vad, lag, vad lärde hon dig om mat? Mm. Alltså jag, eh, jag, min farmor gick bort när jag var tio år så att det var ju... Det var tidigt? Då. Det var ganska tidigt, mm. men eh, hon, det var mycket matlagning eh, och jag så, såg henne laga mat och sådär men det är en specifik rätt som jag har lärt mig laga, eh, lärt mig laga av henne. Och det är en um, fuskvariant på en, en av mina favoriträtter um, som heter mante. Och då finns det en fuskvariant på den, för mante är ganska avancerat. Det är en hemlagad pasta som är mm. ungefär som en ravioli mm. eller tortellini. Um, en alltså en fylld pasta, pasta mm. precis, med köttfärs. Och det är väldigt tidskrävande att laga den rätten. Men så finns det en fuskvariant som är hela Turkiets comfort food. Mm. Som är bara pasta med vitlöksjoghurt och en chil ett chilismör som man häller på. Aha, oj vad gott. Ja det är så gott. Och Men det, är låter... det är ingen köttfärs i? Nej det är Nej, ingen köttfärs i. Utan då är det den... bara pasta och så är det? Exakt. Och det är past kokpasta och sen är det vitlöksjoghurt. Och sen så smälter man smör tillsammans med chili. Mm. Eller paprikapulver. Och sen så häller man det liksom över yoghurten på pastan. Och det låter kanske konstigt att ha yoghurt på varm pasta Nej, men det är det så gott. gott. Mm. Ja. Kan Okej. man tänka sig att vi får ett recept på det här? Det finns ett recept det på det. Finns ett recept. Ja, absolut. Då kan, vi, då kan ja. vi hänvisa till det. Precis. Ja. Ehm, men det är en sån rätt som jag lärde mig laga när jag var sex år och som mina kompisar alltid ville att jag skulle laga när de kom hem till mig när jag var liten. Ja. Ehm, så det är någonting som jag har lagat. Bjöd du dina kompisar på mat ja. när du var liten? Ja absolut, ja. det gjorde ja. jag. Vad heter din farmor? Hamde. Mm. Vad, vad betyder det? Ingen aning. Ingen aning. <laughs> okay. Jag sa ju farmor så att jag vet ja, inte. Just det, just det. det är faktiskt ganska, det är ganska sent också, man brukar lära sig vad farmor och mormor och så heter i Ja, det är faktiskt, jag blir ja. förvånad att jag kommer ihåg vad hon heter för ja. att jag har ju aldrig sagt hennes namn. Nej, och just eftersom hon dog när du var rätt liten också så hann, du aldrig, ja. så hann hon aldrig bli en person ja. utan då var hon farmor. Exakt, man tilltalar inte sina äldre med namn i Turkiet. Nej, okej. Okay. Ja. Inte andra vuxna heller? Nej. Nej vad säger man då? Man alltså säger farbror eller moster. Ah, eller... Just det. Så. Ja, just det. Man kan ju säga namnet innan. Ja. Men det skulle man aldrig göra till en farmor eller morfar Nej. eller farfar. Utan då säger man ju farmor eller morfar och sådär. Ja. Men om man har tre farbröder mm. då kanske man behöver skilja på dem. Skilja på dem precis. Ja. Men, men man är... har ju bara en farmor. Just det, men så, var det, så är det nog i Polen också. För jag vet att när min älskade gammelmorfar gick bort mm. och jag tittade på gravstenen mm. så var det första gången jag såg hans namn. Mm. För att alla kallade ju honom Mm. Någonting annat. Ja, jag hade precis. aldrig hört hans namn. Ja. Ja, ja, det är så kul när du säger det här, för nu slog det mig att, eller nu kom jag på att en gång så var jag i en butik och det var ett barn som hade gått vilse. Mm. Som letade efter sin mamma och hon var typ tre år kanske. Mm. Och så frågade jag Men vad heter din mamma så att de kan ropa hennes namn? Mm. Liksom. Och då sa hon mamma. Ja. Och då kände jag, min gud, just ja. det, såklart att hon inte vet vad hennes mamma heter. För det är bara mamma. Ja, och det lär man sig ganska mm. sent. Alltså, kanske vid tre, treårsåldern någon ja, gång som exakt. det börjar komma. Att ja. det finns ett namn, att man mm. kan skilja på precis. det här. Nu kör vi några snabba. Ja. Är du beredd? Yes. En händelse eller person som har format dig som matkreatör, förutom farmor då? Min mamma. Mm. Vad heter din mamma? Suraya mm. Vad brukar hon laga? Turkisk mat. <laughs> Allt möjligt. Ja. En minnesvärd matscen ur en bok, film eller tv? Det är en scen ur Rädda Willy. När de snor en tårta som är typ den finaste tårtan jag har sett tror jag. Och sen så... Vad är det för tårta? <laughs> Nej men jag vet inte, det är Nej, bara en den grädd är bara vacker. tårta. Den ja. är så fin. Den är jättestor och rektangulär. Mm. Som in, så som tårtor inte brukar se ut i Sverige. Nej. Vi har ju mycket prinsesstårta och ja. så här runda tårtor. Och gräddtårtor och sådär ja. ja. precis men det här var också en gräddtårta mm. men den var rektangulär och eh, mycket så här, att de har spritsat tårtan med olika tyllar. Ja. Och sen eh, skrivit med eh, olika färger och, och sådär. Mm. Och sen så minns jag att de hade inga bestick eller så eller tallrikar så de bara de här barnen bara åt med händerna ur och det, var, det tyckte jag Nu blev jag sugen på att se Rädda Willy med Nej jag vet jag har sett om ja. den filmen så många, gånger, ja. så många gånger bara för att se den, den scenen, Nu måste ja. jag kolla på den. Ja. Du använder ju inte kokböcker men en kokbok som du ändå tycker om och som du gärna bläddrar i. Mm, det är en kille som heter Rizwan som har skrivit en bok som heter Masala Mamma- mm som är, innehåller bengalisk mat, mm. som jag tycker är väldigt bra. Ja, har du lagat någonting ur den också? Ja, ja. det har Jag Jag har lagat dal väldigt länge, mm. men det är så kul att få ett riktigt dal recept. Ja, vad är hemligheten bakom en riktigt bra, riktigt bra dal? Det är enklare än vad man tror. Tidigare när jag har lagat dal så har jag tagit typ alla kryddor som man kan mm, jag kan tänka mig. Spiskummin, mm. garam masala. Så man liksom, tänker va? nu jävla ska det smaka. Exakt. Ja. Men så är det verkligen inte. Och, eh, det tycker jag är spännande. Mm. I alla fall sen så finns det väl olika dalmen eh, Den som jag har lagat då är det, inte, då är det ganska enkelt. Mm. Eh, men blir så gott. En restaurang som du återvänder till och varför? Någonstans i världen eller i Sverige? Åh oh, gud vad svårt. Jag har två favoritrestauranger men jag har inte varit där på länge. Men det är i alla fall, jag gillar Wood Stockholm jättemycket. Mm. Och sen gillar jag eh, Voicin. Mm. Och eh, Café Nissa. Det är restauranger jag gillar men om jag skulle liksom säga en restaurang som jag återvänder till då är det nog mer snabbmatsställen. Var är det då? Ja det är det jag inte kommer på. Men det, finns, det finns ett vietnamesiskt ställe som låg i Söderhallarna. Ja. Men som nu ligger, de har bytt lokal till, jag tror att de är i Skrapan nu med. Just det, Jag vet vilka det är, de är jättebra. Ja. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Viet Kitchen tror jag. Ja så är det, de är riktigt Precis. bra. För jag, jag tycker det är jättebra att de har bytt till Skrapan. Mm. Jag har däremot inte varit där än Nej. i Skrapan. Men jag tyckte det var lite tråkig lokal mm. i Söderhallarna. Just Även det. om jag älskar Söderhallarna mm. för att min pappa hade restaurang där. Ja. Ehm, ja. Det skulle kunna göras en del med Söderhallarna, det skulle kunna bli riktigt ja, bra. Ja verkligen, men jag tycker fortfarande, för mig är det ju kul att det ser ut ser likadant ut ja. för att det är så nostalgiskt för mig. Just jag spenderade ju ändå 13 år där. Ja, han hade sin restaurang i Söderhallarna där. Ja, i 13 Vad hette år, Pinar kebab. Ja, just det. <laughs> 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 <Okay>. <laughs> eh. Du, om din drömgäst Död eller levande kommer på besök, vem är det och vad bjuder du på? Min eh, morfar och farfar för att jag aldrig har träffat dem. Mm. Och jag hade nog frågat mina föräldrar vilken mat de älskade ja. och så hade jag försökt laga det. Vad fint. Ja. En ingrediens som alla borde upptäcka. Åh oh, gud vad svårt. <laughs> en kinesisk sås som jag tipsat om några gånger på Instagram som jag inte vet vad den heter. Men om man letar lite så ja, finns den där. Vi kan på ditt men det är en eh, sås som är med, jag tror att det är fermenterad soja, sojabönor och chili, men den är väldigt stark. Ja. Och jag vet inte hur man äter den i Kina, Nej, men hur äter jag du den? har den på mackor. Ah, på mackor? Ja. På vitt bröd? Det spelar ingen roll. Nej, Okej. Okay. <laughs> Ja, på mackor. Och min, jag har en väldigt specifik när jag har liksom, det kan vara typ danskt eller lingongrova mm. eller någonting sånt. Eller vitt bröd och sen så har jag jättemycket, eller ett tjockt lager Philadelphia. Och sen har jag den här starka såsen. Och sen har jag ägg på. Jaha, och, och den här såsen sådant. hittar man på Petit Foods? Om man letar ja, lite exakt. i kontot så hittar Precis. man det. Du, vad går du igång på i matväg just nu? Vad är du sugen på? Just nu är jag så sugen på allt saker som jag åt när jag var väldigt, väldigt liten. Ja, en, nostalg en nostalgisk våg. Ja, typ mm. så, här, ja, men så här köttbullar med potatismos och korv med ketchup och eh, knäckemackor med keso och kalkon. Mm. Husmanskost. Ja, precis. Ja, men bara saker som jag tyckte mm. om att äta när jag var väldigt liten. Mm. Eh, och Mat som inte smakar så mycket. Men som är väldigt gott. Det typ. finns ja. en sån trend överlag just nu, alltså nostalgi mm. i smaker mm. trygghet, och i, ja. Ja, ja. världen är liksom, världen är läskig så att man längtar efter trygghet. Kanske. Precis. Berätta en hemlighet, den får du tänka på oh lite Gud, om du vill. En hemlighet. <laughs> alltså det, det är några som känner till det här men jag var superberoende av citronpeppar när jag var yngre. Oj. I lågstadiet. Citronpeppar. Det, det var på en sjuk nivå hur beroende jag var. Så att du hade mer egen citronpeppar? Ja, alltså det här är så, det är så äckligt. Men jag kunde liksom, det här var när jag gick ungefär trean eller fyran i lågstadiet. Och jag hade det alltid med mig, citronpeppar, en burk citronpeppar. Mm. Och hade liksom hällt ner citronpeppar i min ficka. Och typ doppade. Nej, <laughs> det <laughs> och mina kompisar tyckte inte det var konstigt utan de ville också smaka citronpeppar. <laughs> och vad hade, var det någonting ni använde mycket hemma? Nej. Nej. Du, bara, Men jag, alltså du smakade jag liksom, en gång och sen var du liksom fast? Ja, och jag kunde så här när jag var hemma eller hos när jag var hos någon kompis som också hade citronpeppar mm. då kunde jag bara hälla det i min handflata och så doppa fingret och bara sitta och Aha. käka på det. Eller hälla det i någon liten på, på något litet tefat uh -huh. hemma. Hur är din relation till citronpeppar idag? Nej, men jag, köpt in, jag har inte köpt hem citronpeppar i vuxen ålder förrän bara typ två år sedan har uh -huh. jag kunnat börja köpa hem det uh -huh. för att jag har varit så rädd att fastna, fastna igen. Fastna igen. Ja, när du väl har blivit ren liksom, <laughs> så vill du inte gå tillbaka. Och jag hade en sån liksom, jag hade typ en inte ritual men jag hade en rutin med hur jag skulle, för att jag gillade inte, dels så fanns det olika märken som jag gillade. Ja. Vissa hade mer större saltkorn mm. och det ville jag inte ha. Jag ville bara åt det här sura gula. Mm. Det var citronen som var grejen. Precis och vissa märken har lite blekare citronpeppar. Ja. Och det gillade jag inte. Vilken är favoriten? Jag tror att det är Santa Maria. Ja. Um, och sen så när, det var, när jag hittade någon som hade större saltkorn då brukade jag liksom doppa fingret och sen skaka av ja. de här stora saltkornen. <laughs> grej. Det är som sagt några som känner till det här och eh, någonting som är väldigt likt citronpeppar i liksom hur beroende jag kan bli är kryddan ja. tajin från Mexiko. Ja ah, just det, det Den är också är citronigt. Ja, ja exakt och jag tror att det är egentligen någonting beroendeframkallande i de här. Jag vet inte om det är MSG eller citronsyra, eller jag vet inte. inte. Men... Det <laughs> ja. tål att undersökas. Mm. Det är en hemlighet. Tack, snälla Pinar. Tack själv. <laughs>